Bilvårdsspecialisten i Umeå. Bilvård på riktigt. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Bedragare som utger sig för att vara från Blocket har fått länsbor att betala för annonser som de inte har någonting att göra med. För polisen i länet är bedragarnas tillvägagångssätt nytt och de uppmanar till försiktighet eftersom att annonserna man luras att betala kan vara av brottslig karaktär. Så här ska de nya superettorna i närheten av campus se ut. Det är Svenska studenthus som ska bygga dem upp till 280 lägenheterna. Ettorna som kommer att vara drygt 21 kvadratmeter utrustas genomgående med trämaterial och alla ska få egen tvättmaskin och torktumlare. Om man känner att det är någon som har tänkt till och bryr sig om någon som ska bo där, så tror jag att man är mer försiktig också. Så det är nog både, det är positivt för vår del också. Så att det. I vår öppnar Skarinska villan efter omfattande renoveringar. VK har hälsat på den möbelsnickare som arbetar med att återskapa den 70 kilo tunga entrédörren som är fylld med utsmyckningar. Idag fylldes Lindellhallen i Umeå med pappersflygplan när deltävlingen i Red Bull Paper Wings avgjordes. VK träffade mästaren i distans. Hör honom berätta om tekniken i ett inslag på vk.se. Till sist, hetast idag, det är Fredrik Reinfeldt som idag bekräftade för Expressen att han har en relation med den förre presschefen Roberta Alenius. Mer om det som jag tagit upp i VK 100 här idag och längre inslag, det hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!